Då har vi ett Holst partiledare för Folkpartiet. Välkommen hit. Tackar. Tänker du bli statsminister? Enligt den senaste SIFO-undersökningen går alltså Folkpartiet kraftigt framåt. Kristdemokraterna håller på och kör. Vilket alltså skulle förändra hela situationen. Era små kristna, borthatande jävla homofober. Hur är Gud nu då? Gud är socialdemokrat. Mycket stod på högkanten. Martin Kovac. Vad tycker vi om honom? En fullblodssynik, en riktig sossemafioso. Ett riktigt as. Snygg också. Synd att han är bög. Jag stötte bara ihop med honom så tyckte han verkade vidrig. Låser in spår. Släpp in mig i ditt paradis. Det blir ägg och falukorv till frukost. Riktigt knegarfrulle. Det här är inte bra. Vad håller du på med? Men kom och lägg dig. Har du träffat min mamma? Men, vad ska hon säga? Hallå, bögar ni där inne? Jag såg dig debattera mot han Thomas Östros på tv. Ja. Jävlar vad du åkte på stryk. Ja. Hem till Stockholm igen. Pressen och berätta. Vadå? Så blir som en femåring. Så fort man säger att det är bråttom, då blir du pinkfödig. Du kommer sätta dig okynnesbajsa bara för att reta mig.